Sverige. Hej och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas. Och med mig Lars. Vårt förra avsnitt med Daniel Garptoft genererade en hel del positiv feedback. Mm. Mot viss förmodan kände jag. Mm. Var det ett avsnitt som du trodde på eller? Jag var lite rädd för att det skulle vara lite för personligt. Men sen så lyfter du det här att det skulle kunna ha en så här allmängiltig nostalgisk kvalitet. Mm. Som jag tror vi prickade in. Mm. För vi fick mer positiv feedback än vi brukar få. Ja. Och det var väldigt kul, vill jag säga bara, att vi blev väldigt glada för det. Mm, verkligen. Nästa gång du gillar ett avsnitt, så se till att låta oss veta det. Jag kan balansera upp det lite grann. Mm. Jag har hört via en gemensam kompis från en lyssnare jag inte känner att det här var lite svårt att relatera till. Okay. Ja, jag hängde inte riktigt med. Det var för personligt. Men han lyssnade alltså sedan bara på Vargtimmen. Och inga andra poddar. Ja. Så det är väl positiv feedback nog. Så kan man verkligen säga. Ja, du lyssnar säkert nu. Du känner ju också Manne. Han visade en väldigt fin Metallica-tröja du hade på dig en gång när era barn lekte. Kom inte ihåg vad det heter. Kul att ha dig med. Det är det verkligen. Mm. Det är det viktigaste att folk lyssnar överhuvudtaget. Då var det väldigt, väldigt mycket nostalgi i det avsnittet. Nästan bara. Idag blir det på det sättet nästan tvärtom. Vi har ingen känslomässig förankring till dagens tema som är Indonesien. Rättare sagt skräckfilm från Indonesien. Ja, vi behöver inte ta landets historia och så vidare. Vad är ditt ingångsvärde när vi säger skräckfilm från Indonesien? Jag har sett en film som heter The Night Comes For Us. Ja. Som är en supervåldsam film som jag tror fanns på Netflix, kanske finns till och med. Alltså en ny action. Ja, verkligen. Mm. Jag gillar inte action kanske. Om det inte är den här typen av... När man har tagit action-momenten till en nästan egen konstform. Ja. Överdrivet. Och lite som en dans blir det. Är det åt Hongkong-action-hållet? Det kan man nog säga, ja. Men det finns något brutalt med det också. Någonting hårt och väldigt, väldigt våldsamt. Mm. Och den såg jag på inrådan av Bernard. Ja. Och det är på inrådan av Bernard vi gör det här avsnittet idag. Bernard Ålund, som alltså heter Horror Hoarding på Instagram. Han frågar mig om jag har sett Satan's Slaves från 2017. Det är en remake på en indonesisk skräckfilm från 1981. Och då sa jag att nej, det har jag inte gjort. Och då sa han att om ni gör ett avsnitt om Indonesien och den indonesiska skräckfilmsvågen så köp jag den åt dig. Men det behöver vi inte göra nu, för nu har jag skaffat den själv och tittat på den. Mm. Och jag kan bara ge Bernard alla rätt på att Indonesien är ett strålande skräckland just nu. Verkligen. Mm. Ja, precis. Vi sa till han då bara, ja, men vad ska vi se då? Så fick han nämna några titlar som vi ska prata om här idag. Mm. Det är tacksamt. Så det här avsnittet kan vi säga är medproducerat av Bernard. På ja, men lite så. En exekutiv producentroll har han haft. Ja. Med ett enda undantag, och det är en film som Bernard inte har sett, vet jag, men som han blev sugen på att se när jag dissade den. Och det är min enda relation som tidigare med Indonesien som skräckland, och det är den gamla supersunkiga kannibalfilmen Primitiv, eller Primitives som den heter ibland, eller Savage Terror som den heter ibland, från 1980. Och vi ska alldeles strax snacka lite grann om den. Och sen ska vi fortsätta med lite mer dagsfärska filmer. Mm. Det blir 6 till antalet, 3 i ordinarie flödet och så ytterligare 3 Patreon-exklusiva. Mm. Och då har vi tänkt göra så här för att också koppla tillbaka till gamla programformer. Att vi gör en liten lite uppsnabbad volymprocenten på varje film. Och det är väl inte mycket att orda om. Vi tar väl och sätter igång och pratar om Primitives från 1980. Vargtimmen. Jag
får jag bara ta dig tillbaka med till hösten 2003. Hemskt gärna. När jag köpte en bok om italiensk kannibal- och zombiefilm i en liten alternativbokhandel på Anna Långgatan i Göteborg. Nyinflyttade i stan. Mm. Och med den typen av skräckfilmsintresse som man har i 20-årsåldern om stjärnan och ståret. Det pratade vi också med Daniel Garptoft om, att förr eller senare så hittar man fram till de italienska zombie- och kannibalfilmerna. Där var jag 2002-2003 ungefär. Köpte den här boken som är en minutiös genomgång över alla titlar i den här genren från Italien. Och i en liten gudsveten fotnot så nämns en liknande film då, en kannibalfilm från Indonesien. Som verkar utmärka sig mest av allt genom ett obegripligt soundtrack signerat den tyska syntkvartetten Kraftwerk. Visste de om det verkligen? De som gjorde filmen? Nej, men visste Kraftwerk om att de var... Vi kommer till det. Ja. Jag tror inte att de var införstådda med det. Men jag tror att man sket i förlagsrätt och sånt i den indonesiska indiefilmsvängen 1980. Mm. Kanske. Mm, kanske. Och det här är alltså det enda jag har tänkt och känt någonting vad gäller indonesisk skräck under ungefär 20 års tid då. Så jag är väldigt sugen på att äntligen leta upp den här Primitives och se vad det är för någonting. Och se om det fanns någonting där. Och jag tror ju med facit i hand att vi hade kunnat hitta betydligt bättre utgångspunkter rent kronologiskt för det här samtalet om vi hade gått till exempel Satan's Slaves-originalet från 1981. Mm. Eller kanske från The Queen of Black Magic från samma era också. Ja. För jag gör ännu en avvikare. Ja, jag kör bara. Ja, Indonesien, alltså det blir ju då självständigt från Nederländerna 1945. Självständigheten erkändes av Nederländerna 1949 och i och med det så förbjöds import av utländsk film. Och det innebar att den indonesiska filmindustrin den blomstrade lite grann i kapp med den amerikanska. Det var liksom ett filmland att räkna med ganska tidigt relativt sett. Mm. Och det var inte förrän på 90-talet som man började importera allt mer utländsk film då, framförallt amerikansk, och man kan säga att den indonesiska filmindustrin den blomstrar under 80-talet liksom den Hongkong-kinesiska eller för den delen amerikanska. Mm. Och det är då på den här vågtoppen av den indonesiska filmkulturen som Primitives har castats, skrivits, filmats. Man undrar också om det, ja, man undrar om det också är någonting som är lite typiskt för indonesisk film, att man gör inhemska varianter på sånt man har sett. Ja, det är väl inte alls omöjligt. Jag kan tänka mig att Satan's Slaves-originalet, även om vi inte har sett den, att den står i tacksamhetsskuld till de skräckfilmerna som var populära i resten av världen på 70-talet. Mm. Det här är bara spekulationer. Vi får väl leta upp den och kolla själva. Kanske inför ett Indonesien del 2-avsnitt, så jag blir allt mer sugen på. Verkligen. Mer jag tänker på det. Ja, men då ska vi inte säga någonting om att det här är den indonesiska vågen nu då, utan det kanske är den andra eller tredje vågen. Mm. Om man ändå vill säga att det är en liten våg här, för det, så känns det ju som. Ja, jo, men det tycker jag verkligen. Och det ser ut som det skvalpar till lite grann i skarven med 70-tal och 80-tal också, med skräckfilm från Indonesien. Men den nya skräckvågen från Indonesien ska vi prata om idag, ja, bland annat. Indonesiska nya vågen. Just det, så heter den. Mm. Och nu ska vi göra en volymprocenten här på Primitives. Och det blir ju genast svårt eftersom det i princip är en karbonkopia på en av Ruggero Deodatos kannibalfilmer. Som väl bara heter Cannibal. Möjligtvis Cannibals, men jag tror den heter bara Cannibal. Fråga inte mig någonting om några titlar på italienska kannibalfilmer från... Nej, men jag har den där jäveln och jag vet att jag har sett den. Och den är ju också... Ja, nu bekänner jag färg då. Men den är också bedrövlig, givetvis. Mm. På det sätt som bara italienska, eller ja, för den delen indonesiska kannibalfilmer kan vara. Men du är också inne på att det är mer än en härmning, utan det är snarare en cover eller nästan en remake. Ja, man kan kalla det för en cover eller en remake. En inofficiell remake, naturligtvis. För det finns ju inte... något avtal dem emellan, kan jag inte tänka mig, utan
Den här filmen har gjorts med Cannibal som förebild. Så det är ju minst 90% Ruggiero Deodatos Cannibal. Men det blir en ganska tråkig volymprocenten. Mm. Så jag tänkte släppa sargenet igen och försöka se mig om efter andra saker som jag kan pussla ihop här för att få till någonting. Men ja, ni får hålla i hatten. Det här är en skitfilm av Guds nåde. Och vi har sett den på en ganska risig kopia på YouTube. Ja. Man kan söka upp den. Och ja. Ja, det är då italiensk dubbning. Så jag har inte fått ett ord av vad den här filmen handlar om liksom i manusväg. Nej. Men man förstår ändå. Ja, precis. Jag har verkligen förstått. Ja. Också, kan man säga. Man ser väl inte kannibalfilm för dialogen alldeles oavsett. Vi vet sedan tidigare att italienska skräckfilmer från 70-talet, de har ganska tjusiga titlar ofta. Min favorit i kannibalgenren, det är utan tvekan Mountain of the Cannibal God. Låter så jävla bra. Och bara därför så chippar jag in den filmen på 30%. Mm. Det här är till största del då en typisk kannibalfilm, allt vad det innebär. Mer eller mindre vita människor reser i djungeln och stöter på olika vilda djur som äter upp varandra. Och stöter även på ja, någon sorts extremistiska naturfolk. Primitives. Ja, det är tre antropologstudenter som ger sig ut i djungeln här tillsammans med några guider. Och upplever det här som du precis nämnde. Och till att börja med så verkar de här urinvånarna i djungeln då, de verkar ju helt okej, okay, lite knäppa men helt okej. Okay. Men ganska snart så visar sig att de har en modisk agenda och de här besökarna då från västvärlden, de får ju fly genom djungeln och kanske eller kanske inte klarar de sig. Mm. Spännande. I detta finns det ju också ett element om ungefär 22% gudarna måste vara tokiga. Från väl samma år, 1980 har för mig. Kan stämma. Den här oerhört rasistiska komedin som utspelar sig i Afrika. Mm. Där också några besökare från västvärlden bekantar sig med en naturfolksstam som ägnar sig åt olika komiska dråpligheter. På savannen. Mm, lite snabbspolat ibland kanske till och med. Ja, för att det ska bli ganska droppligt. Ofta. Ja, ja, ja. När såg du den senast? Det var många år sedan. Men jag har sett den. Tyckte du att den var ganska kul? Jag tyckte att den var helt grym när jag var ungefär 14. Mm. Men ja, det är ganska länge sedan nu. Det är det. Det kan vara en film som man motvilligt skulle dra på munnen åt idag. Det kan vi inte vidimera. Framförallt. Men vi ska inte ta allt för hårt avstånd heller. Nej. Men det är bra att du tar upp den. Den är helt rimlig här för att det finns en huvudlös skildring av ett eventuellt naturfolk. Mm. Så här har man inte betett sig på ungefär 150 000 år. Om ens då. Nej. Men det är intressant ändå att en sån här film kommer från Indonesien då. För å ena sidan så kan man ju se den här kannibalfilmsgenren som alltså en utpräglat västerländsk genre där det finns en tydlig så här den andra från den ociviliserade världen och så får tittaren komma med till ja något mörkt hörn på jorden där det bor rena galningar kort sagt. Och 1980 fanns det fler sådana mörka hörn på jorden kanske också. Ja visst, men då är den här filmen från Indonesien och då blir perspektivet lite annorlunda. Visserligen så skildrar det väl några ganska ljushyade människor. Men jag tycker ändå att det är lite spännande här att Indonesien som är ett land som ja, där det finns en massa olika språkgrupper och kulturer och alla inte kommit lika långt. Omkring 15 000 öar, omkring 250 miljoner invånare. Jätteolika människor. Mm. Alltså den här filmen. Ute i djungeln. Inte helt långt bort. Så kanske det här kommer hända. Mm. Om man svänger av liksom vid fel skär på sjökortet. Så är det över sen. Ja, just det. Och Indonesien gränsar ju till Papua Nya Guinea. Mm. Där det väl har funnits huvudjägare. Till ganska nyligen.
Kanske gör det fortfarande, det vet vi inte. Nej. Det finns ett trovärdigt anspråk här i filmen. Ja, det finns en rimlighet, även om den ser väldigt märklig ut i första anblick. Mm. Mm. I detta vidare då så finns det ju också 18% den sista färden. Deliverance. Ja. Just det. Den lilla gruppen ut med floden som inte drar jämnt med lokalbefolkningen. Mm. Som beter sig allt mer grisigt. Och somliga av dem får vad de förtjänar och andra löper fritt. 14%, kanske mycket mer, så är ju det här ett helt vanligt kräkmedel. Förtydliga. Alltså, jag har inte mått så här påtagligt illa av en film på väldigt länge. Nej. Och jag vet inte när jag gjorde det senast, men jag fylls liksom av en... ja, en ganska fysisk avsky för både filmen och mig själv och situationen när jag ser på den här filmen. Trots att jag tycker att det är skit så sitter jag ändå igenom den. Det är en nivå av det, men också alla märkliga och ganska upprörande övergrepp på djur. Mm. Och för den som inte är bekant med kannibalgenren så är det här någonting som ingår. Alltså man har fångat 2 stycken farliga djur och sen så stängt in dem någonstans där det ser ut som en djungel. Och så filmar man av när de hittar varandra och ser vem som är starkast. I den här filmen så är det en anaconda mot en varan. Det är inte vackert. Anaconda minner. Ja, jag sappar ju de grejerna. Ja, jag förstår det. Det är knappt att lyssnarna ska behöva stå. Nej, jag känner också det. Att jag blir nästan... det är ovärdigt att prata om. Mm. Nästan. Men som sagt, och du belyser här då att det är ett kräkmedel. Mm. Så är det verkligen. Men det, och jag håller med, det finns någonting så otroligt mörkt med i det att detta är en sån usel kopia på en redan usel film. Mm. Alltså det blir så otroligt osympatiskt då i det också. Och så de här enkla medlen då, att ha tillgång till ett rikt djurliv. Mm. Och här kan vi höja insatsen lite på våldsanspråken. Mm. Ja, det... Och jag vet inte vem som njuter av att se det här. Jag har funderat lite grann på det här sen jag tittade på den här filmen. Och det måste vara så att så länge man inte helt och hållet saknar empati och njuter av att se djur plågas. Alltså, jag äter ju kött och så vidare. Ska inte sitta på allt för höga hästar här. Nej. Men så länge man inte njuter av att se djur plågas så tänker jag att det måste vara det här äcklet som man vill åt. Att man vill känna just det. För det är en stark känsla. Mm. Ungefär som skräck är en stark känsla. Det är ganska rationellt att söka upp det. Vissa människor måste på något vis få en kick av äcklet. Och jag får inte det. Nej, men för det blir också det här lite luriga. För jag tycker att om vi pratar om att vi gör varje timme och pratar om skräck och den här rädslan, så får man också ofta vara tydlig med att vi pratar om fiktion. Mm. För det är, och den här art horror som Noel Carroll pratar om. Mm. Alltså jag tycker den känns mer och mer relevant att ha med. Men, och det är det ju inte fråga om här, så jag kan tänka mig att de här människorna som du pratar om också lurar sig själva lite grann i att jag kollar på en skräckfilm från Indonesien, det är gött. Och det här, då får de här obehagskänslorna. Mm. Men då... Det är ju knappt att kalla det för fiktion då om folk, eller folk är det inte, men djur lider på riktigt. Nej. Sen är det ju här, alltså det är en hårfin gräns också mot där det börjar kittla på rätt sätt för mig. För när jag hörde att, i Motorsågsmassaken, den här scenen när det är en som blir skuren i armen i bussen i början av filmen. Det är på riktigt. Mm. Men då, de säger det i dokumentären om Motorsågsmassakern. Då fylls jag inte av äckel, utan då fylls jag av en mörk fascination som inte känns negativ. Nej, men då sitter... den är ju supernegativ. Men inte känslomässigt för mig när jag hör det, utan då är det mer... Oh, jag visste att den filmen var alldeles speciellt. Ja, men då sitter det en skådis som har tagit beslutet att vara med och så vidare, så det går ju... Ja, alltså är de skyldiga maffian pengar och har bråttom, och så är det 37 år varmt. Mm. Så det är inte askul heller. Nej. Men det är ändå något annat.
Och det är inte djur inblandade, det kanske är det kommer an på. Ja. Mm. Är du uppe i 85% eller 84? Ja, det är inte så mycket kvar nu. Sen vet inte jag om du kommer ihåg. Jag tror att det är den här filmen som heter The Slayer. Eller så heter den The Slaughter. Jag minns inte, men det är något sånt där enkelt namn. Alltså en film som marknadsfördes som snufffilm i början av 70-talet. Mm. Som väl typ bara gick på bio i olika ruffiga delar av New York. Och sen försvann som någon sorts rykte. Mm. Den marknadsfördes med taglinen "Recorded in South America where human lives are cheap." Det här är ju 6% "Recorded in Southeast Asia where lives are cheap." Mm. Alltså den här distansen till Jakarta på 1980-talet gör ju någonting. Och den distansen är faktiskt, den är mer exotisk och lite mer engagerande än distansen till Italien 1980. Mm. Det är ju någonting med att den här filmen är från Indonesien. Ja, men det finns någonting där. Mm. Sen om det är bra eller dåligt vet jag inte riktigt, men de är ju lite löjeväckande skildrade ändå, tycker jag, kannibal. Mm. Alltså de beter sig som... Ja, men alltså det är ju 100% gud, måste vara tokiga. Ja, men det är ju total cirkus. Ja. Alltså de här perukerna. Ja. Mm. Nej, de ser ut som och beter sig som idioter. Och det är det enda de har fått till sig. Mm. Eller att man kan inte ens göra någon liten reflektion över hur vad det innebär att vara ett naturfolk och, eller vara kannibal. Mm. Det är inte med i beräkningen. Det har varit en sak ifall de wasteade någon av de här antropologerna och sen skar upp och åt denna. Mm. Men något sånt får man inte se, utan ingenting säger att de är kannibaler. Utan de är ju bara djurplågare. Mm. Alltså ganska många. Och så har de bizarra höftskynken och stora peruker. Mm. Mm. 5% hippie trail backpacking, alltså den här ursprungsformen av att göra Sydostasien. Mm. När jag ser de här antropologerna i sin motorbåt och ser deras kläder och ser de här vita solbrända människorna i den här gryniga djungelmiljön, så får jag en känsla av hur det måste ha varit och backpacka i Sydostasien innan det begreppet riktigt fanns. Mycket farligare tydligen. Ja, säkert. Och framförallt mer osäkert och oförutsägbart än vad det var sen bara 10 år senare, när den här boken Lonely Planet hade skrivits av dem som gjorde det först. Mm. Ja, i den här byn så finns det faktiskt en bank. Och den är öppen på torsdagar mellan 12 och 3. Mm. Det är ju en upplevelse man själv inte riktigt kan komma åt i vår generation. I alla fall inte i den delen av världen och den typen av väder. Nej. Men det är härligt att tänka på. Ja. Man får lite grann av den här känslan i den här filmen. Mm. Mm. Verkligen. Sen var det kraftverk då. Och det är inte så många procent i den här versionen som vi har sett. För de spelar ju The Robots, heter den, va? Mm. Som Teddy Bear så du cover på. I inledningssekvensen. När det är förtexter med väldigt dåligt ögonmått. Mm. Och det är ju obegripligt. Men sen så kommer jag ihåg från min bok där om italiensk zombie- och kannibalfilm att The Model ska spelas i slutet. När den kvinnliga huvudpersonen, vad hon nu heter. Mm. Minns tillbaka hur det var hemma. Okej, ja men det... Ja, det är en sån scen. Ja, men då är det inte tjejen som minns tillbaka, utan då är det en av de manliga karaktärerna. Ja. Och så spelar de inte The Model. Och jag har suttit och sett fram emot det här i 75 minuter ungefär, när det inte dök upp. Ja, jag fick ju feeling vid ett tillfälle, framförallt i filmen. Det var ju, för det spelas ju också Jean-Michel Jarre. Ja. Oxygen. Ja, den här Oxygen, kanske jag behöver säga. I början där, när de kommer fram till en by där och de börjar med någon slags ritual och slår på trummor. Ja, just det. Så kommer det här superelektroniska. Jag lyssnar ganska mycket på den plattan nu för tiden. Ja.
Och det, då får man feeling, det blir någon kontrast där med det här rymd sci-fi soundtracket till den här primitiva stammen då, som håller på att banka på trummor och dansa runt eld. Ja, det är verkligen kontrast. Alltså, frågan är om det inte är en så stark kontrast att det inte ens sitter ihop. För när Kraftwerk spelas här i början, då tror man att det är något fel på stereokanalen. Ja, verkligen. Att det läcker från det man tittade på YouTube innan man börjar se den här. Mm. Samtidigt är det enda som gör filmen bra. Ja, kanske har varit lite bättre då i slutet. Men det är en ganska fin låt i slutscenen. Men det är inte Kraftwerk då. Men jag misstänker att det simmar omkring olika klippningar av den här filmen. Någonstans har någon åkt dit på något släpp i Europa typ. Och så snabbt klippt om den och snott Jean-Michel Jarre istället. The Model är stimreggad i Indonesien, men The Robots är inte det. Nej. Slutligen då, 2%. Daniel Garptoft börjar gymnasiet och börjar kallas för Kötta. Ja. För det är ju den typen av film. Det finns ju inga anledningar att se den här om man inte är intresserad av att börja kallas för Kötta när man börjar gymnasiet. Mm. Ska vi gå vidare? Ja, men det tycker jag. Vad blir det här näst? Världens bästa film, May the Devil Take You. Ooh, som att gå ut i friska luften efter en längre tids sjukdom. Ja. På indonesiska heter den här filmen exakt så här. Sebelum Iblis Menjemput. Jag känner igen ett ord. Jaha. Iblis är väl djävul på arabiska. Okej. Okay. May the Devil Take You är från 2018 och den är skriven och regisserad av en person som heter Timo Chayanto. Som vi kommer nämna en gång till idag. Mm. I alla fall om man är Patreon tror jag. Det här är en film som handlar om en familjefar som säljer sin själ till en form av demon. Kanske djävulen. För att få framgång. Och det får han. Det här sker innan förtexterna och sen i förtexterna så får vi se hans framgångssaga. Fy satan vad bra den inledningsscenen är. Ja, det är så bra som man... Ja, det är så fruktansvärt bra. Mm. Men och sen så i slutet av förtexterna så förlorar den här familjefaren alla pengar och all framgång och hamnar i koma. Och sen handlar filmen om när hans nya familj och en dotter från det tidigare äktenskapet samlas i hans gamla hus för att se om det finns några rikedomar kvar eller några gamla värdepapper de kan ta hand om. Ja. En arvstvist i realtid. Ja. Och det är väl den första dotterns perspektiv vi tar. Ja, hon är väl huvudsakligen protagonisten här. Mm. Ibland kan man tänka sig att man tittar på zombiefilm och då vet man vissa saker, man tar vissa saker för givet. Mm. Om man tänker sig att det fanns någon liknande sätt att titta på Evil Dead-film så är det ju detta. Mm. Det, om man säger så. Mm. Och det har fått en känsla av att ja, men det kan man säga om vissa filmer. Till exempel då Anything for Jackson, sådär. Ja, men det är en viss lekfullhet med genren och sådär. Mm. Demonisk besatthet är väl ett bärande motiv här. Det är det ju, verkligen. Mm. Och lite hur det ser ut. Men jag kommer till det där. Ja. För nu ska det här bli en kort och koncis volymprocenten. Ja. Men det har ingenting att göra med att den här filmen inte är värd att prata om. Verkligen för den inte. Här är väl kanske bäst av dem vi berör idag. Ja, men det tycker jag. Ja. Alltså underhållningsvärdet är på topp, verkligen. Ja. Alltså det, ja, vi får gå in på scener och sådär. Men jag satt nämligen och tittade på den här filmen och tänkte att nu ska jag ha volymprocenten. Och då rör jag mig runt Drag Me to Hell. Det är min go-to, märker jag. Mm. Men det finns den här, ett väsen som förföljer en huvudperson. Och dess modus operandi är att göra folk galna. Mm. Alltså, ja. Som var inne på och tänkte att jag kan inte säga Evil Dead, utan jag säger Ash vs. Evil Dead. Mm. Den här galenskapen med blod och kräk, så det är väldigt väl tilltaget. Gore, eller vad man ska säga. Va, är det här din snabba? Ja, men, eller är det här någon sorts så här tänkte jag och jag landar in på 80% Sam Raimis rysningar av välbehag över hur väl hans arv är förvaltat. Okej. Okay. Så allt det jag nämnde nu, det är det, alltså det blir ju en lista som hamnar i Sam Raimis rysningar av välbehag. Jag förstår. Han sitter och myser när han tittar på detta. Så Evil Dead, Ash vs. Evil Dead och Drag Me to Hell. Och vad finns det mer i? Ja, men Evil Dead 2 har vi också den här interiören som börjar flyga runt. Ja. Alltså det här är ju...
May the Devil Take You känns som en kärleksförklaring till Sam Raimis skräckfilmsarv. Ja, just det. Mm. Eller gärning. Ja. Jag saknar inslag av Darkman och Spider-Man. Ja, det gör jag inte. Nej, men Anything for Jackson har jag lite inne i parentes, men då kände jag att det är också en film som jag var inne på här, som känns lite i samma anda. Mm. Och det här är då liksom den pricksäkra lekfullheten med allt som genren har att erbjuda. Mm. Man begränsar sig inte riktigt, för det finns ingen anledning, eftersom nu ska vi göra en film som underhåller och skrämmer i mesta möjliga mån. Ja. Men det var 80%, så jag har ju 2 10% kvar. Men då är det så här att det finns väldigt mycket Sam Raimi i den här filmen, och det är som sagt en kärleksförklaring, känns det verkligen som. Mm. Men det är vissa saker som skiljer sig lite grann också. Ja. Så du har slängt in 10% Dallas. Ja, bra. Ja, för det finns då en lite brokig familjeskara som är driven av girighet framförallt. Och det ger ju faktiskt en lite djupare backstory än Sam Raimi oftast bjuder på. Ja. Han är inte så noga med sånt. Så här finns det ju en konflikt, kan man säga, innan skräckmomenten kommer. Ja. Det gör det inte så ofta i Sam Raimis filmer. Sen att han väljer Dallas. Ja, varför inte? Kan man också säga. Ja, men det sitter väl i ryggmärgen på oss otalister. Ja. Var någonstans kan man se rika människor kiva om pengar i absurt dyra klänningar? Mm. Nej, det händer i Dallas. Ja. Att bara frälsa oss och kolla på det är ju obegripligt. Ja. Vilken jävla skit det måste ha varit. Ja, vad lite det fanns att välja på. Ja, visst. Ja, du kunde kolla på The Queen of Black Magic. Det var också. Också tidigt 80-tal. Ja, det kunde de ha gjort. 10% har skrivit Idiot Plot. Och då är jag lite sträng här, men jag tycker att Sam Raimi hanterar en eventuell idioti i hans filmer med humor. Mm. Och den är lite frånvarande här, känner jag. Ja, okej. Okay. Kan du ge exempel? Nej, inga konkreta exempel. Det är mer sådana här beslut som tas och hur de förhåller sig till det som händer. Mm. Det är som att de inte har sett skräckfilm. Det finns en mamma som blir besatt vid ett tillfälle. Mm. Och någon slår in med hammare i huvudet på henne. Och hon sprattlar och springer iväg. Och sen pratar de om mamma lite senare att ja, hon mår inte så bra just nu. Och, som att hon kan komma tillbaka till någon form av vardag så småningom. Mm. På ett sätt som känns, nej, där är vi inte nu, kan jag säga. Var det den bilden jag la upp på Instagram? Ja, det är mamman efter Hammar. Där är hon lite, ja, men hon är lite krasslig, om inte annat, ungefär. Hon har fått en väldigt lång tunga. Mm. Jävligt bra makeup. Ja, shit vad bra det är. Och den scenen som är några minuter lång, när den lilla flickan, de kivas i familjen. Källaren står öppen där ritualen ägde rum för länge sedan, där pappan gjorde sin ritual. Mm. Och sen spikat igen den dörren. Där bryter de upp. Och så filmar de bara på flickan och hon livrädd står och pekar mot dörren, medan de andra kivas och inte hör det. Mm. Instomning på den här mamman. Och sen kamerasvepning ut med hennes kropp, rakt ner till fötterna, anklarna, psh, 2 händer. Så blir hon neddragen i källaren. Funger. Och sen hon kommer upp och så vidare och så vidare. Det är så fruktansvärt snyggt. Mm. Och bra och kul. Vet du vad jag tänker sammanfattar all ny indonesisk skräckfilm? Nej. Production value. Ja. Jag har inte språket för det här, men det är så välgjort och krispigt. Och det är som de chansar inte. Nej. Utan nu gör vi det här tills det ser bra ut. Ja, ni får väl jobba i natt igen då. Mm. Ni ska klippa det här så det sitter som... Ja. Det ska vara The Bourne Ultimatum, fast skräck. Mm. Och så gör det nu. Ja, men så kan man ändra. Det här måste filmas på det här sättet. Ja, men då får vi göra det, för det här ska visas. Mm. Så då kan man helt plötsligt... Det kommer någon CGI-effekt på någon staty som rör sig vid något tillfälle, den här tigen. Mm. Ja, men då får vi jobba på det. Mm. Men sen så också att det finns en smakfullhet i detta. Mm. För det var ju några sådana som jag kallar för silent jumpscares. Jag vet inte om det är ett begrepp. Det är ju pepprat med sånt. Ja, eller visual jumpscare kanske man kan säga. Ja, en smygare. Ja. Den som är med fattar. Mm, och effekten är ändå ett litet sådär hoppa till. För risken med den här, när vi beskriver den här filmen, är att det låter som Lights Out eller kanske Andra sidan eller sådana filmer där varje scare gäller någonting. Mm. Vi kan inte lägga tid på någonting som någon kanske missar.
Nej, men det här har man ju strösslat med godsakerna lite grann som James Wan. Mm. Bara det att det är coolare grejer och ännu diskretare. Mm. För vi har ju inte... Ja, exakt. Jag är imponerad att du undvek The Conjuring. Ja, men det känns bra för mig. Det handlar bara om hård träning. Ja, exakt. Mm. Ja, men det tror jag att... Ja, men det här är ju James Wan med extra allt, fast bättre. Ja, men och sen så, för vi pratade ibland att, om att James Wan har sin godispåse och sina grepp, och det har han ju, han är ju fantastisk på det. Men det känns som att, ja, vi behöver inte prata om olika smaker, men det här känns ju som att Sam Raimi har också en godispåse och den ser lite annorlunda ut. Mm. Men det känns ju som en lyckad blandning om vi säger då lite Conjuring och lite Evil Dead. Mm. Så jävla gött det. Ja. Mm. Även sen är det också, alltså det här med production value i indonesisk skräckfilm just nu, det är också att det känns som att det finns ett överflöd av idéer. Mm. Att man kan slänga ut dem där. Man behöver inte spara saker till akt 3, utan det gör vi såklart också, för den dramaturgin finns ju, men jag menar att det finns en slösaktighet med snygga bildlösningar och subtila effekter. Mm. Ungefär som Blind Guardian skriver låtar. Så jag bara, ja, men det här riffet är asbra. Tjoff, det hör 25 sekunder. Sen är det borta. Mm. Det är härligt. Det är härligt. Några procent Blind Guardian också. Då, skulle man ja, varför inte? Ja, nej, men sen tycker jag det är intressant också när vi är ändå inne på Indonesien som skräckland. Att, för det finns en väldigt stor igenkännbarhet i sakerna vi ser och vad som skildras och sådär. Det är inga supernya motiv till exempel, eller skrämseleffekter. Så om det är så att det känns lite som nyhetens behag för att det är satt i en annan kultur och miljön ser lite annorlunda ut och språket är annorlunda. Och man får ändå försöka, för det är inte så här supertydligt vad det är för demoner eller... Nej, men det finns ju många coola referenser till... Nu kommer jag inte ihåg om det är den här filmen, det kanske inte är, men att någon säger eller skriver någonting på traditionell javanesiska. Ja, just alltså, det. Det är något gammalt språk som inte så många kan längre. Och att det finns en ganska rik flora av sådana här folkliga och historiska vidskepelser och sådär. Ja. Och ösa ur, och det är ju väldigt stimulerande. Det påminner jag om till exempel när vi såg iranska Under skuggan första gången. Och så här, oj, här är ett nytt monster som finns i Koranen. Vad härligt. Det vill jag gärna se mer av. Och sen har vi fått göra det, för det har kommit en film som heter Jin som kanske inte var någon vidare och så vidare. Men skit i det. Att det är ändå en ny liksom, ja, men exakt. Och det... nytt språk, ny befolkning, nya fantasier. Mm. Som gör att man känner att det här känns fräscht och härligt. Mm. Även om man bryter ner det så känner man också att men det är inget superunikt egentligen. Nej. Men känslan av det. Mm. Ja, sen det finns väl en liten problematik i filmen också i det som vi var inne på, att det eskalerar detta. Det är ganska all in, ganska högt ös, ganska tidigt. Mm. Och det försvinner ju en viss mystik. Alltså det här introduktionen med ritualen och den här första besattheten som sker. Mm. Där är det ju riktigt läskigt tycker jag. Mm. Sen blir det ju mer Sam Raimi-ös. Mm. Vilket när man har accepterat det så känns det ganska kul. Och då åker man bara med. Men mystiken och det som faktiskt är lite läskigt, det är ju som bortblåst då. Jag är ganska fartblind ungefär halvvägs. Mm. Då går det 180 hela vägen. Ja. Men icke desto mindre suverän film. Ja, det är det verkligen. Alltså, ja, som sagt, production value. För att ens prata om vad som händer och vad någon vill uppnå, så där, det blir fullständigt irrelevant. Den här Dallas-botten, det är ingångsvärdet. Mm. Det har ingenting med utgångsvärdet att göra. Bråk om pappas pengar är egentligen bara en förevändning för att samlas. Skicka folk genom rummet på något sätt. Mm. Mm. Så, då var det kvällens bästa film. Hur går vi vidare nu? Ja, vi ska ta en som är utmanare då. Det är väl två här som jag håller den här klassen. Det så är det. Det är det som är så härligt. Ja. Det är genomgående hög nivå. Vi kan väl bara konstatera att den här filmen, det står väl en Netflix original i början. Ja, visst gjorde det. Ja, alltså, jag tror att den här har varit tillgänglig vitt och brett på
gissar jag, amerikanska Netflix. Just det, vet du vad jag tänkte vi skulle göra i början av programmet? Nej. Friskriva oss från alla frågor på vad kan man se den här? Jaha. Hör av er till Bernhard, för guds skull, direkt. Ja, men alltså det ska väl inte vara jättesvårt att hitta vissa av de här. Jag vet att den här är svår att få tag i på fysiskt format. Mm. Så är det bara. Primitives finns säkert om man letar rätt. Så här, DVD. Ja, men den kan du ta på YouTube. Ja, men den skiter man ju också i på andra sidan. Den är ingen som men till exempel nästa film vi snackar om, Satan's Slaves, den finns på Ginza för 59 kronor. Åh fan. Ja. Så det är inga konstigheter. Just det, SF Anytime också. Ja, men oavsett så är det ju skönt att slippa svara på de frågorna ändå. Ja, det orkar inte vi svara på. Tyvärr. Men det är jättelätt att hitta dem om man vill. Ja, annars kan man fråga Bernhard. Han har ju koll på allt sånt. Snabela Horror Hoarding. Bollen är din, Bernhard. I vår årskrönika om skräckåret 2017 så utnämnde vi Get Out till årets film. Underförstått årets skräckfilm. Mm. Kanske att jag är beredd att revidera den åsikten och putta ner Get Out och sätta Satan's Slaves överst. Mm. Vad tror du om det? Jag tror att du gör precis som du vill. Ja. Nej, men jag har lite, jag hör dig. Mm. Jag tycker det kanske är lite tilltaget, men den hade varit med i diskussionen om vi hade sett den där och då. Mm. Det kan man vara säker på. Det här är en remake av en indonesisk skräckis med samma namn från 1981. Den här är regisserad av, kan man säga att det är Indonesiens ledande skräckaktör. Han är i Hollywood inom 2,5 år. Jocko Anwar, mm-hmm. Född 1976. Med säker hand har han då stöpt om den här lokala skräckfilmsklassiken. Mm. Och blandat i nästan allting som är och kan vara bra med skräckfilm. Mm. När jag sett den här filmen så smsade jag dig och skrev typ "Vänta du ser Satan's Slaves". Den är som en blandning av allt bra mellan Exorcisten och Hereditary. Mm. Och det är precis vad det är. Ja, det är det verkligen. Ja. Så min volymprocenten, den blir ju... den är väldigt välbalanserad och innehåller bara en massa klassiker. Nästan bara en massa klassiker. Ja. Mm. Ja, men, och där i finns det ju också en likhet här med... Med The Devil Take You. Verkligen. Dels i plotten som vi kommer till alldeles strax. Men också det här sättet att använda sig av igenkännbara grepp och så vidare. Som vi har varit inne på. Mm. Så det finns ett indonesiskt sätt att göra film här. Mm. Känns det också som. Vad handlar Satan's Slaves från 2017 om? Den handlar om ett hus på landet. Och vi följer äldsta dottern i en familj. Där mamman är döende. I hushållet finns även... pappan i familjen. Tre stycken yngre bröder. Varav en verkar vara dövstum. Och meddelar sig med teckenspråk. Och så finns den gamla mormorn. Och mamman är ju då dödligt sjuk. Och i början av filmen så avlider hon. Mm. Och begravs i närheten. Och familjen bekantar sig med imamen där i byn. Som blir lite av en vän och stöttare i den här sorgeprocessen. För att fylla i det här lite grann då också, att mamman är gammal sångerska. Det är hon. Så, och det som händer när hon dör är att familjen slutar få royalties. Så de är på randen till att bli panka. Det är ett bra motiv. Men det gör att pappan ger sig in till stan eller någonting för att försöka få huset sålt så de kan få lite cash. Så den här äldsta dottern som du pratar om blir då... Faren i huset, eller på så här. Nej, men som äldsta syster i ett muslimskt land så har väl hon ett stort ansvar. Mm. Och det är inte säkert att hon orkar axla det på precis alla sätt. Nej. Och familjen har haft det knackigt. För det börjar med att den här tjejen som heter Rini. Mm. Hon besöker mammans gamla skivbolag och frågar varför det inte kommer några royalties längre. Så det här ekonomiska trångmålet ligger ju som botten här. Mm. Kanske att det är en underström i flera av titlarna här idag. Faktiskt. Det behövs pengar. Vi har inte pengar. Nej, och girigheten är med The Devil Take You finns ju.
Hur som helst, det här ballar ganska snart ur, så det bara sjunger om det. Och nu ska jag ta dig igenom en odyssé som spänner över omkring 40 år av skräckfilmsskapande. Mm. Satan's Slaves består till 11% av Exorcisten. Ja. Yeah. Såklart. Och det gör säkert originalet från 1981 också. Men ja, det är det här familjedramat där någon är sjuk och utsatt. Och det kommer olika personer med olika religiösa ämbeten. De försöker hjälpa till på något sätt de kan. Och ibland fungerar det och ibland så står de allihop handfallna. Men det är då en kvinnlig protagonist i centrum som försöker få det hela att snurra på enligt någon sorts vardag när allting har spårat ur fullständigt. Mm. Är det din högsta procent där? Nej, jag sa att den var välbalanserad. Mm. Det kommer 9 stycken 11% och sen en 1% på slutet. Härligt. Mm. Visst tilltalas du av den här suveräna symmetrin i bara en massa ettor på pappret? Mm. Mm. I och med att jag sitter och fyller i också så blir det njutbart. Du kan göra sånt där samma som ovantecken som ju är två streck. känna lite plats. Ja, jag har faktiskt skrivit en indirekt, eller jag har inte gjort en volymprocent, men jag har valat upp några titlar här i mitt huvud eftersom du sa det här med de 10 bästa mellan... Ja, okej. Okay. Ja, vi kan ta den sen då. Nej, men jag checkar av här. Ja, du checkar av. Okay, jag kan säga om jag inte har med den eller sådär. Jag fattar. Eller om jag har med något om du inte har med. Ja. Och jag kan ju bara skjuta in en notis där att de här titlarna kommer då inte i kronologisk ordning utan i den ordning jag kommer att tänka på dem efter såklart filmen. Mm, men det gillar jag. Ja. Exorcisten först och främst. 11% House by the Cemetery. För det finns någonting lite svettigt och illaluktande och jordångande om den här filmen. Och det gäller förresten flera av de här indonesiska skräckfilmerna som har kommit på senare året. Det är fuktigt och ett stilla varmt dis över det hela. Mm. Sen utspelar sig den här filmen 1981. Alltså det här är ju en epokfilm. Just det. Så den utspelar sig samma år som originalet Satan's Slaves kom ut. Därför då förstås, ja. För jag undrar lite vad det var för poäng. Ja visst, men det är väldigt elegant. Och det hade jag gärna sett i fler remakes. Kanske. Att man går tillbaka till den tiden. Vad nu det ska vara bra för, kanske någon gastar. Ja, men det ser alldeles strålande ut. Ja, sen finns det inga mobiler eller? Nej, så är det ju. Ett hus i djungeln och så har folk på sig kläder som man hade i Indonesien i slutet av 70-talet. Kan inte bli bättre. Nej. Nej. Nej, men sen ligger deras kåk vid en kyrkogård. Och det här visar sig få något av en nyckelfunktion i det här sammanhanget. Vi kan väl bara säga det, jag vet inte om jag har varit tillräckligt tydliga. Alltså när mamman dör, då börjar det hända konstiga saker i huset som vi kan kalla för spökerier eller... Ja, hon har ju en sån här usel matklocka som hon klingar i när hon behöver hjälp. Men för det, den börjar tillra 5 minuter efter man har dött. Det fattar man ju direkt. Men det var något, jag kommer inte på vilken film det är, men det känns som att det har man sett förut. Mm. Ja, ja. Det är mycket jag har sett förut. Har sällan en sån klocka? Ja, jag var på vippen att säga det så gudna vet det. Men det borde hon ju ha. Någonting sånt är det. Ja, ja, men det är den här mamman. Hon är inte lika ruggig som Zelda. Men det finns ju snabba glimtar när hon visar sig igen. Mm. Som nästan uppe på de höjderna. Ja, återigen den här indonesiska skickligheten i scares. Mm. De leker ju med formerna lite grann så man blir ändå förvånad i vissa fall. Ja, förlåt. Ja, sen är det ja, men begravning och jordschakt och gravar som kanske börjar röra lite grann på sig och så vidare. Alltså det finns en kyrkogårdsestetik här. Verkligen. Som är underbar. Gammalt tropiskt kolonialland och så någon sorts... återvändar motiv på det. Mm. Funkar. Du nämnde Zelda i
Djursjukvården. Yeah. Konstigt nog så är det nästa film. Yeah. Mm, 11% även där. Och det här handlar ju då om den sjuka släktingen som är till belastning och sorg för familjen och som kanske inte ger sig. Nej. Och sen så finns det gruvliga trafikolyckor med känslomässig genomslagskraft. Tung trafik finns det. Ja, fy fan alltså. Den där scenen med motorcykeln, den är inte vacker. Nej. Nej. Sen har vi 11% The Conjuring, givetvis. Och på samma sätt som May the Devil Take You är en smågodispåse med olika subtila smaksensationer, så är ju Satan's Slaves det också. Ja, men här kanske var lite den här skillnaden då, att om det är Sam Raimi har en egen godispåse där, mm, med de smakerna, så är det här mer Conjuring-godispåsen. Ja. Jo, men här är det mer skuggor och lakan som är uppe och går och sånt där. Ja, och tavlor som kanske... Mm. Ja. Det förekommer också. Sen 11% Hereditary, givetvis. Check. Den bockar av där, ja. Och en sak där tycker jag är... Skulle du väl säga... Nej, men vi tar den nu. Ja, nej, men just att den här familjen... det finns lite motsättningar inom familjen. Där, mm. De är inte helt sams, utan det finns en lite svår familjedynamik som också blir en motsättning i det här huset. Ja, tonårssonen som kanske inte beter sig som de andra vill. Och fadersgestalten som vägrar tro på det som de andra börjar kika på. Mm. Den stiliga kåken på landet och så vidare. Mm. Alltså det är lite grann grundmotiven är identiska. Den här speciella yngre barnet. Ja, här det är också. Här är det ju en, för jag tyckte det var väldigt intressant att man väljer att ha ett dövstumt barn. Mm. Det är möjligt att det, man förstår varför så småningom, mm, eventuellt då, men för där tittar jag nästan på det här barnet som så här, ett Stephen King-barn eller vad man ska säga. Han har ju koll på läget på ett sätt som de andra inte har. Sådär. Mm. Men att jämföra med Hereditary också, så är det ju någon typ av köpslående med den andra sidan i botten här. Liksom i May the Devil Take You. Ja, och det har vi inte sagt någonting om egentligen hittills, men det finns ju verkligen här. Och vi nämnde tidigare att det här med ekonomiska trångmål och att ge sig in i olika tvivelaktiga allianser för att få världsliga fördelar och ägodelar och så vidare. Mm, mm. Det återkommer här. Indonesisk skräckfilm. Mm. Det är väl ett land med enorma klassklyftor, kort sagt. Även om det inte är lika lätt att skilja... Eller, det är inte en klyfta mellan fattiga och rika på samma sätt, ska jag tänka mig. Utan det finns hela spektrat här. Mm. Alltså givetvis finns det en enorm indonesisk medelklass som är köpstark och så vidare. Men ja, det känns helt rimligt, det här pengamotivet. Mm. 11% A Tale of Two Sisters. Och nu känner jag mig som den här trasiga gramofonskivan i Satan's Slaves. Men det är ju... kåken på landet, mamman som dör och kanske eller kanske inte kommer tillbaka. Mm. Vi följer stora systern, pappa lyssnar inte på det örat, det lite speciella yngre syskonet. Mm. Det finns också någon slags visuell likhet här i den här fantastiskt sagolikt fina miljön. Ja. Och de, ja, så de var inne på det här krispiga, eleganta, djupt skrämmande bitvis. Mm. 11% The Omen. Ja, inte check, men visst. Ja, religiösa spökerier. Mm. Och protagonisten behöver nog egentligen hjälp från prästen / imamen snarast. Men frågan är om det kommer låtas hända. 11% besökarna. Säg huset på landet en gång till bara. Ja, jag orkar inte. Men återigen, spontant de filmer jag kom att tänka på. När jag nu hade braskat för det att det här är de härligaste filmerna mellan Exorcisten och Hereditary. Där är den med. Och sen vidare, 11% Under skuggan från Iran.
Och här är då lite grann ute efter det här muslimska, andliga eller kanske vidskepliga motivet. Alltså en sorts spökerier från en kanske inte främmande kultur, men lite ovan kultur för oss. Mm. En kultur som vi inte har förstahands erfarenhet av eller någon personlig inblick i. Så det kanske blir lite extra spännande just därför. Mm. Du piggade upp. Ja. Men du sa också till mig vid något tillfälle att det var väldigt sympatiska karaktärer. Ja. I princip genomgående. Ja, men det håller jag med. Jag tittade faktiskt om första halvan i går morse när Pelle vaknade redan 6 på morgonen. Och jag behövde göra någonting medan övriga familjen vaknade. Och jag står fast vid det att här finns alltså ingen person att egentligen störa sig på eller tycka illa om. Och det är ganska uppseendeväckande. Det hade jag aldrig förväntat mig. Nej. Inte ens den här imamen som är lite så här, ja, men ska ni inte komma till moskén? Vi ser er aldrig där. Nej. Han tror man ska vara helt dum i huvudet. I första scenen dyker upp. Verkligen. Men sen så är han nästan härligast av alla. Mm. Och man får en enormt stark sympati för honom mot slutet. Ja. Ja, men det är fint. Mm. 1%. James Wan ber sin assistent kolla om inreseförbudet till USA från muslimska länder fortfarande gäller. Ja, jag skriver inte allt det, men visst. Han hoppas ju det av hela sitt hjärta. Mm. Så att Jocko och Anwar inte kom in och börjar konkurrera, för då är det över. Mm. Jag ser ett potentiellt skifte där på riktigt. Det är över. Ja. Nej, men jag tänker nu, jag tänker att The Conjuring 3 inte kommer att vara så bra. Nej, jämfört med de här filmerna vi pratat om nu, med undantag för Primitives då eventuellt, så kommer det vara. Ja, men och Jocko och Anwar har gjort så pass många högkvalitativa filmer. Mm. Så att han är ju välkommen in på många stora produktionsbolag i Hollywood, det kan jag lova. Mm. Sen är frågan om det faller lite grann då om han kommer in och gör en film som är präglad av amerikansk kultur då, om det helt plötsligt blir aha, ja men det var ju det här, det har vi sett. Ja, just det. Det får man se. Men, det är väl utmärkt om han stannar in och ner sen och fortsätter med den här grejen. Mm. För det verkar ju frodas ändå på något sätt att det verkar ju vara högt production value som du säger, att det finns budgetar och sådär, att de här filmerna får göras. Mm. Verkar det verkligen som. Det blir nog en ganska så bra export också, kan jag tänka mig. Mm. Ja, vi vill ju inte se en remake till på Satan's Slaves. Utan det är ju kanonbra att den här remaken är inhemsk. Ja, nej, jag hade med The Ring också. Mm. För att det finns en brunn i källaren av huset. Ja. Som är föremål för mystik i alla fall. Mm. Och det händer lite grejer där. Och sen så Rosemary's Baby. Mm. Det finns ett föda barn-motiv här. Ett fertilitetsmotiv som Satan kanske måste hjälpa till med. Ja. Faust. Ja, men det är aktuellt. Det har vi pratat om. Ja, men att, du menar att den berättelsen kunde chippats in här? Ja, det var de som jag skrev. Ja, visst, det var bra. Saker. Den här filmen såg jag efter att jag varit ute på den här mat- och ölsafaret med min bror som fyllde 40. Mm. Så jag hade lite dåligt fokus och minns att vi skrattade åt att den här imamen drack med pipmugg som jag kände igen från jobbet. Mm. Vilket kanske tillför lite sympati för honom på något sätt. Ja, varför inte? Han vill ha sitt te på det sättet. Ja, men det verkar som att han går omkring mycket mellan husen. Så är det, och givetvis vill han ju ha någon typ av termos som funkar i tropiskt klimat. Mm. Då är pipmuggen icke att förakta. Men ni fick maximal feeling, eller var det lite såsiga i huvudet? Lite såsiga i huvudet, ja. var vi verkligen. Men det som jag känner framförallt är att det tog bort de här detaljerna från filmen. Mm. Utan vi hade bra feeling, alltså. Vi snackade inte sönder den eller sådär, utan vi satt och njöt. Mm. Och Staffan är ju väldigt... han går ju in i skräckfilmerna, så jag tycker att det är spännande och läskigt. Vilket kan vara kul att titta med en sån person också. Ja. Och det här är alltså Staffan som var med i vårt avsnitt om japansk skräck våren 2016. Mm. J-horror. Mm. Ja. Ska vi gratulera Staffan som avslutning här? Ja, men det innan kan vi väl gå in i Patreon-rummet. Ska vi sjunga för honom? Det tycker jag verkligen inte vi ska göra. Nej, då släpper vi det. Det var en bra idé. Vad fick han av dig i present? Nej, men det var ju det här öl och han fick en gitarr.
akustisk gitarr. 40-årskrisen. Nej, men sen så var ju min stora present var det att jag tog med han runt på så många mat- och ölställen jag hann med. Mellan då 12 och 8 när det stängde. Ja. I Göteborg. Och sen, det var det som gjorde att vi kunde gå hem sen och titta på film. Just det. Att vi hann med. Men det var jävligt gött. Ja. Det önskar jag med av alla när jag fyllde 40 sen. Mm. Jag tar en anteckning på det. Ja, men då kan det vara så att han kommer att komma ihåg den här Satan Slaves då som ett förhoppningsvis fint 40-årsminne. Ja, men säkert. Mm. Värdig film att se på sitt 40-årskalas. Nu har vi pratat om 3 av 6 filmer. Och det innebär att vi ska gå ifrån det här allmänna flödet in i Patreon-flödet. Vargtimmens innersta rum. Mm. Det kommer kanske surplus kaffe om du får bestämma. Fast du sa att du vill inte ha kaffe för det är för sent på kvällen. Mm. Tror du kan surpla vatten den här gången? Jag kommer kunna fejka kaffesörpling. Ja. Det kan du hoppa upp och lita på. Vi kan väl säga det att vi ska prata om filmerna Ritual, Macabre och Impetigore. Mm. Om det är någon som är nyfiken. Och vi kan väl rakryggat rekommendera alla de här 3 filmerna till alla de som inte följer med in i Patreon-snacket. Verkligen. De här är verkligen värda att söka upp och titta på. Kanske särskilt Impetigore, som också är gjord av Jocko Anwar. Mm. Och därtill är till förvillelse lik May the Devil Take You på många sätt. De två flyter ihop för mig lite grann. Men båda är alldeles utmärkta. Mm. Mm. Jag har en jätteviktig sak att säga också. Det är ju så att Kickstarter-kampanjen för min bok Skräckkokboken är i full gång. Ja. Och den sträcker sig fram till 24 eller 25 juni. Och då vill ju vi ha in backare i mesta möjliga mån. Så vi kan nå upp till våra olika mål. Och ert mål är att få ihop 45 000 kronor? Ja, men igen, sen så blir det ju finare och finare ju längre upp vi kommer. Blir... Aha, är det så? Ja, okay. Så det blir mer och mer värt. Så ja, de flesta av er har säkert tröttnat på alla de här skräckkokboken hänvisningarna runt om på internet. Men man får stå ut i några veckor till. Mm. För att vi måste ju verkligen ge hjärnet. För det känns ju som att det skulle vara surt att stupa på någon slags mållinje här nu. Men då, kan du inte vara lite specifik? Vad händer om ni inte når upp till 45 000 kronor på Kickstarter? Ja, för det ligger på 38 nu, jag kollar imorse. Ja, det går ju fort i början tydligen ofta. För de som har bestämt sig, liksom, de 3 första dagarna kritiska brukar man säga. Och jag kan tänka mig att kommer vi tillräckligt nära, det här vågar jag inte riktigt uttala mig om egentligen, men jag skulle tro att då gör vi en tryckning ändå. För att det står ju inte och faller kanske med just den 45 000 kronors gränsen. Mm. Sen så skulle vi vilja komma upp i dubbla det för att få UV-lack och kunna nå ut med boken i större utsträckning till e-handel och bibliotek och så vidare. Så vi vill ju ha fler som köper. Mm. Det är en fin bok och jag tror man blir nöjd när man köper den. Mm. Jag märker att jag har den här provtryckningen som jag kan visa för folk. Mm. Då är det många som säger så här: jaha, ja, men det här var ju rejält och fint och trevligt. Och, så det känns som att det är svårt att få fram konceptet så där i små Instagram-inlägg och sådär. Ja. Jag ska försöka vara förtydligare under månaden här. Mm. In och stötta skräckkokboken på Kickstarter. Det finns länkar nästan överallt. Jag tror till och med vi har det i våra Instagram, Vargtimmens Instagram-bio nu. Mm. Det är det vi får fokusera på, tycker jag. Vi kan väl säga några ord om sommaren också. I övrigt för Vargtimmen. Nästa avsnitt kommer bli ett traditionsenligt 50 spänn avsnitt, ett loppisavsnitt. Ja. Och det blir det sista före sommaren i de vanliga flödena. Och sen så kommer vi fortsätta släppa avsnitt för Patreon-lyssnare under sommaren, var tredje söndag. Mm. Och när vi återkommer i de vanliga flödena i höst, det vet vi inte. Men det blir väl där på höstkanten lite grann som vanligt. Kanske i samband med att Vargtimmen fyller, vad blir det, 6 år? Ja, banne mig. Mm. Så hoppas vi att vi kan få in lite intressanta gäster. Vi har ju några på G som vi hoppas vi ska kunna få till något samtal med. Ja, Mats Strandberg är ju klar. Det gäller bara att alla ska vara vaccinerade och orka åka mellan Göteborg och Stockholm. Ja, helst på samma plats. Ja. Men det är möjligt att vi skulle kunna någon gång pallra oss upp till Stockholm och köra någon slags turné. Ja, men det är klart att vi ska göra det. Mm. Mm. Fint. Det blir kanske höst. Ja.
Då har vi fått med allt, tror jag. Då återstår bara för oss att tacka så mycket för att just du har hängt med hela vägen fram hit. Och så önskar vi dig mycket nöje med de här fantastiska filmerna vi har pratat om hittills. Och självklart en riktigt god natt. Bergtimmen.